Hej! Nu har vi gått igenom alla räknesätt som kommer till det här kapitlet, det vill säga att nu ska du kunna egentligen addera, subtrahera, multiplicera polynom och lite har vi haft också att dividera. Så nu gäller det att komma ihåg räknesättens ordningsföljd, vad du ska göra först. Här har du parenteser. Du ska ju först fixa bort parenteser, men i parenteserna kan du inte förenkla någonting. Så då blir det egentligen multiplikationen du ska göra först. Du kommer ihåg tomteluvsregeln, visst? Det som står framför parentesen ska multipliceras med allting i parentesen. Så först har vi 2 gånger 3x som är 6x och 2 gånger minus 2y som är minus 4y. Det var första multiplikationen. Sen kommer här en subtraktion, men det kommer också en multiplikation, så den måste göra före. Så minus 3 gånger det som finns i parentesen. Så minus 3 gånger det som är i parentesen. Minus 3 gånger minus x, det är plus 3x. Minus gånger minus blir plus. Och så har du minus 3 gånger plus 2y som är minus 6y. Minus 3 gånger plus 2 är minus 6. Nu är parenteserna bortfixade. Nu har du bara addition och subtraktion kvar. Då tittar du efter likformiga termer. Alfabetisk ordning, så x-termerna först. 6x plus 3x som är 9x. Och så har du minus 4y minus 6y som är minus 10y. Mer än så där kan du inte göra, för nu har du olika bokstäver, olika variabler i båda. Så det där är så kort som möjligt. Här har jag ett exempel där jag har lämnat bort det här gångertecknet, för det behöver inte stå där. Det är underförstått att det är en multiplikation. Så vi gör precis likadant som i förra. 5 gånger minus a, minus 5a och 5 gånger 3 är plus 15. Har vi förenklat den första multiplikationen, sen kommer följande multiplikation. 3 gånger 2a, det är 6a och 3 gånger minus 5 som är minus 15. Så vi har följande multiplikation. Minus 4 gånger a som är minus 4a och minus 4 gånger minus 2 som är plus 8. Minus gånger minus blir plus. Nu har du alla parenteser borta, endast addition och subtraktion. Hitta likformiga termer. Vi börjar först med bokstaven a. Det vill säga minus 5a plus 6a och minus 4a. Minus 5 plus 6, det är 1. Minus 4 är minus 3, så det blir minus 3a. Och så har vi plus 15, minus 15, det var ju lämpligt, det blev 0. Och kvar bara 8, så plus 8. Sådär, lycka till med att räkna med polynomerna.